Jag levde under sekretessskyddad identitet i 13 år. Så att vara anonym är ingenting som är nytt för mig. Det är att bli berövad ännu en gång på sin identitet. 4310. Tack så hemskt mycket. Här, medieombudsmannen. Abonnenten du försöker nå kan inte ta ditt samtal. Prova igen om en liten stund då. Hej på er! Jag är en av ambassadörerna för projektet Se barnen. Och anledningen till att jag inte visar mitt ansikte är för att jag har en hemlig identitet just nu. Tills det är grönt ljus för mig att få visa vem jag är. Som ni såg i det senaste avsnittet så visar inte vi ambassadörernas ansikten. Och det är på grund av förtalsrisken. Det låter ju otroligt spännande. Och det är väl det som är så utmärkande för den här typen av journalistik. Som det ni sysslar med här, det är ju någonting som är otroligt spännande men också väldigt minerad mark av flera skäl. Jag jobbar på ett projekt som heter Se barnen där vi ska starta en blogg. Och hela projektet handlar om barn som bevittnar, alltså både ser, hör och känner till våld i hemmet. Och hela syftet med bloggen är att liksom utforska vad som händer när vi ger ungdomar ett utrymme att berätta om sina erfarenheter av våld i hemmet. Och det stora syftet för hela projektet är att liksom, hjälpa barn och unga att få hjälp, bryta tabut, skapa positiva förebilder och på så vis liksom, stärka det samhälleliga stödet och skyddet för de här utsatta barnen, för att barn far väldigt illa av att bevittna våld i hemmet. Men vi inser ju att vi sitter i en knepig förtalssituation. Och här försöker vi och jag läsa på så mycket jag bara kan om hur vi ska liksom göra det här på ett sätt så att de här barnen kan få upprättelse och kan få berätta. Vi är inte intresserade av våldsskildringar, vi är inte intresserade av att berätta vem det är som har gjort vad. Det är inte det som är intressant i projektet, utan det som är intressant är hur det här har påverkat barnen när de bodde i sina liksom ursprungshem, hur de har mått under sin uppväxt, hur de mår idag, hur de har fått hjälp, vad de inte har fått hjälp med, vad de hade behövt för stöd och så vidare. Så det är liksom fokuset ska ligga på barnen och hur de har mått och deras upplevelser. Även om de är över 18 så kanske de ändå inte har riktigt förstå eller inse vad det betyder att framträda offentligt och berätta det och vilka konsekvenser det kan få. Så man får ju bedöma det från fall till fall. Men klart, några generella råd kan man ge, och det är ju överhuvudtaget det här med att en person berättar om någonting som den personen har fått uppleva. Och det är ju denna personens upplevelse av det hela. Och när det handlar om ungdomar som i det här fallet då, det är klart att ni då, eller jag också för den delen, tror att den personen talar sanning. Men det behöver ju inte vara så att personen talar sanning. Eller personen minns fel. Så om ni vill låta någon framföra en anklagelse mot någon annan, då ska ni i så fall säkerställa att denna som är någon annan inte är identifierbar. Jag tycker att det känns lite bittert att jag inte ska få visa vem jag är och dela med mig av mina erfarenheter och min historia. Och jag tycker det känns lite fel att mina biologiska föräldrar ska få avgöra även det, vad jag berättar och inte berättar. För mig är det skitviktigt att som utsatt för något som tyngt, tärt och skadat en få makten över sina erfarenheter och sin berättelse och välja vad man vill göra med den. Om man då tittar på lagstiftningen då, när det gäller just förtal, så talar man om att en uppgift ska vara försvarlig. Vilket man kan jämställa då med samhällsintresse eller allmänintresse. Att det ska vara viktigt att den här uppgiften kommer ut till allmänheten. Och sen då, punkt 2. Den ska vara sann. Eller, och det är intressant, det ska finnas skälig grund för uppgiften. Skälig grund. Det innebär att vi faktiskt kan publicera någonting som inte är sant, men vi hade skäl att tro att den var sann när vi publicerade. Man kan ju säga att Uppdrag granskning då, jag har ju varit ansvarig för uppemot 800 Uppdrag granskning-program. Och inte i alla, men nästan alla program så har vi utsatt människor för förtal. Därför att vi har framställt människor i ett negativt sammanhang, under ett negativt sken. Det är vårt uppdrag att liksom blottlägga problem och missförhållanden i samhället. Förövaren har fortfarande en slags makt över ens liv. Man känner att man måste vara försiktig med det man delar på sociala medier. Att vara anonym är som att inte finnas.
Och då kommer vi in på nästa steg där jag då har befunnit mig ibland. Att man tar en risk. Nu vet jag att jag tar en risk. Men jag är beredd att ta den risken. Därför att jag tycker det här är så viktigt. Tills vidare så får ni stå ut med mitt och experternas ansikten. Håll till godo! And to be continued.